Brynäs, Hamar 7-5-1-13. Ja, ni ska få de andra sändningarna också. Två sista, men vi ska ta iväg med de första svängarna. Vi ska se. Det kan ju gå, det är Brynäs. Ja, tåg Brynäs som tampas Brynäs. Trodde nästan han skulle ta alternativ. Han kom så långt till höger, men det gör han inte, fortsätter. Och det är hård kamp där om andra platsen. Det är så att det är väl Båstad som vill vara med, va? Ja, det är Båstad som är med där i klingan där på tredje plats, och så är det Karlstad. Och då kommer Båstad. Är det kommer Båstad. Och bra fart. Visserligen och kommer släppa ifrån sig. Bra, Henrik! Kommer igen på in i kanten och skjuta fristare kanske. Nej då. Då är det så att du håller han tätt den här gången. Men det är Jonas Törg. Han tackar för det, för att då kan man ju segla ifrån lite grann. Ja, du... Här kommer han nu. Ja, det är väl inte mer att göra med Jonas Haugen i hit här. Han gör det ordentligt fort, har gjort det här dagen. Jag står och tittar här nu när det kommer till alternativ, men det är inga problem. Det är absolut inte, det kommer ju vara stora avstånd, men frågan är om det ska vara tvåa. Det är det som är mer spännande. Han klarade det, jajamensan. Det är så att Sindre Båstad, Trysil, håller undan på andra platsen. Jonas Törg kommer att jag skriva 10 på 37. Vilken härlig dag, vilken härlig dag. Och här är Båstad skriver 7 på, och det blir 31. Det behöver man absolut inte skämmas för. Ja, så där kan man också gå i mål.